Välkommen Roland till Elithotell i Örnsköldsvik. Hur har natten varit? Ja, den har varit naggande god och lite kylig var den. Men grabbarna har haft skön tror jag. De fick frukost också. Fick ni det? Ja, ja, ja. Ja. Vi ska prata lite grann om vad som hände på scenen igår och vad som komma skall. Men först tänkte jag botanisera lite grann i ditt dansbandsmusikintresse. Mitt första möte med dig Roland, det är ju från 99 med Torsk på Tallinn. Den Tallinnresan, hur skulle du beskriva den så här i efterhand? Ja, den var väldigt omtumlande på många sätt och vis. Men framförallt så var det min stora erfarenhet i första och enda gången jag har varit utomlands. Så att man uppskattar ju Sverige på ett helt annat sätt. Det finns ju mycket, det känns ju tryggare här faktiskt. Men björkarna såg nästan likadana ut och det var ändå lite sådär hemma. Men bussen var ju också likadant då, tryggheten där. Och det är ju faktiskt fortfarande så att bussen är ens hem faktiskt. Vad hände efter den resan med dig personligen? Jag inledde en relation med en kvinna, eller relation, vi brevväxlade helt enkelt. Och, så att det var bara att kunna säga så här, älskling och skriva det och så här, var en väldigt skön känsla då. Men sen så droppade av, det kom brev från, inte från henne men från hennes bror som, eller han ville mest tigga pengar och jag skulle sätta upp olika konton och sådär. Så att det rann ut lite i sanden med Eda. Och sen så kom det tre stycken från Tallinn, några halvbröder som länsade mitt garage. Men sen har jag inte hört något sen dess. Du, för cirka 10 år sedan så bildades Rålands. Varför det? Ja, det var ju en ren slump. Jag gick förbi Ica Quantum och utanför så satt Robban här och trummade på en kartong där vid den här insamlingen för Wellpapp. Och så hörde jag att det var ju faktiskt I natt som han spelade och så började jag sjunga till den. Och då precis så kom Ludde förbi med kundvagnen och började dra på den här aluminium räcket på den där vagnen och spela till och säga, men grabbar, vi bildade ett band och så gjorde vi det. Hur har det här decenniet varit, tycker ni? Ja, det har varit som en trappa. Det har gått rakt upp. Den kan ju gå ner också i och för sig, beroende på vilket håll man är vänd åt. Men för oss, vi är på väg upp och hoppas jag. Så att bara vi inte halkar imorgon, det är också viktigt. Jag ska byta sulor, för jag var lite halt igår på repetitionen. Vad har du för starkast minne av de uppträdanden ni har haft nu under de här 10 åren? Ni har ju kuskat runt rätt bra. Ja, det har ju varit så väldigt olika spelningar, mycket så här stadsfestivaler och sådär. Men det roligaste är ju de här folkparkerna. Få de här goda chokladsmörgåsarna med medvurst av en tant som har t-shirt. Man inte ser texten för att det hänger ner så att man får läsa under det. Men det är något svenskt och trevligt och det är, jag tycker vi har mycket, vår publik är mycket raggare till exempel och vi har mycket barn och mycket pensionärer. Vi har ju inte så mycket idrottsdansare som det heter, alltså de som äter massarin, stretchar och byter sula och talkar skorna och händerna och sådär. Det är inte riktigt vår publik. Det är mycket styrdans som har mycket regler, damernas, herrarnas, 2 fox och 2 bugg och allt mycket sådär, regler. Där vill vi försöka bryta upp faktiskt. Därför har vi då skrivit den här låten Fyrdans för att anamma den liksom spontana dansen. Jag har sett det på parken i Örnsköldsvik för ett antal år sedan. Minns du att ni var där? Ja, minns jag det? Jag vet inte. Ni minns ingenting som vanligt, men jo, det minns jag, för det var just det, för det var ju lite speciellt, för då fick vi inte alls Skogaholms, vi fick hönekaka. Det kommer jag ihåg nu. Det var ju just i parken, ja. Du, häromdagen så hörde jag dig säga någonting om din pappa och att du nu kan mycket om din historia. Berätta för våra tittare också hur det här hänger ihop. Ja, det visade sig att min mamma hade varit, ja, som det heter, ute i periferin eller i buskarna. Och då blev jag till där tydligen. Det var så att det visade sig till slut att Christer Sjögren var tydligen min biologiska pappa. Så att där vände det ju för mig totalt och jag förstod varför jag är så vurmar så för den här musiken och varför jag är så, ja, förälskad i den, hela den här världen och det här livet, i dansbandslivet. Så allting blev plötsligt väldigt logiskt och så jag ringer honom ganska ofta. Han svarar aldrig men jag har kontakt. Han har inte kontakt med mig men jag har kontakt med honom eller med hans mobilnummer. Du... Det händer mycket fest. Är med om någonting i Övik som du vill berätta om?
Ja, kardanen gick av på bussen, kom jag ihåg, på vägen in, så vi fick bärgas härifrån. Det hände fler gånger. Och Kongolasse, vår chaufför, han sov in till motorn för att hålla värmen. Han var väldigt frusen. Han har ju problem med cirkulationen, för han dricker ganska mycket. Sådär. Så att, det var lite dramatiskt. Det tog lite tid. Vi höll på att bli försenade till nästa spelning. Det var ju nere i Ystad, så vi hade nästan 150 mil att köra. Igår blev det tre framträdande på scenen här i Fjällräven Center, om vi går nu till det som komma skall. Hur satt de, tycker du? Ja, det kan bli bättre. Allt kan bli bättre, sa mamma när hon födde mig. Så att, vi ska ju slipa och hålla på och försöka liksom verkligen göra vårt bästa nu. Och framförallt gäller det att få publikkontakt, för det är inte så mycket publik på repetitionerna. Det vill säga, det är ingen där. Det är bara journalister och massa linser och sånt där. Så att, men jag hoppas på att publiken kan hjälpa oss och lyfta oss den sista steget. Du, vad är det som till slut avgör om Roland ska bli en av de två som går direkt i final? Ja, det är väl att folk upptäcker det här positiva med fulldansen. Att vårt budskap går fram. Och att man inser att ja, det är okej att dansa, även om man inte kan faktiskt. Finns det något knep för att, så att säga, fjäska för publik och tv-tittare och på så sätt få röster? För det är det handlar om imorgon. Ja, jag tror, fjäskar man, så då tror jag man förlorar på det helt enkelt. Det är bara att vara sig själv. Tycker folk om en, så gör de förhoppningsvis det. Jag hoppas ju mest på att någon ska se mig överhuvudtaget där ute. Helst kvinnligt kön, så att det uppstår någon typ av kontakt. Det är vad jag hoppas på. Så jag ska bara öppna mina ögon och titta djupt in i kameran och säga hej, kom och ta mig bara. Vad skulle hända med Roland som grupp om ni tar er hela vägen till Lissabon så småningom? Ja, det är frågan. Antingen så får vi hybris och splittras. Eller också så blir vi jätteglada och äntligen kan vi kanske få ta för oss i livet och få lite, att det blir lite glamour kring våran tillvaro. Det skulle ju vara det är någonting man drömmer om. Att få lunch varje dag och få sova på hotellrum och kanske få åtminstone en ren sån här frottéhandduk varje övernattning. Det här har varit fantastiskt. Då känner man att då blir det lyxigt. Då blir det liksom så där som man har drömt om att det kunde vara. Liksom. Är Europa redo för Rolands? Europa vet jag inte. Jag är lite rädd för det där med final och så vidare. De sa Portugal. Och de pratar ju portugisiska där. Då måste man köpa en sån här palör och vaccination och liksom solskyddsfaktor 9. Och det, jag vet inte, jag känns lite oroligt. Då får jag ta hjälp av grabbarna här och hur man gör. Innan vi släpper det, Roland och grabbarna, så har vi en grej. Jag har kört ut några bilder på dansband som verkar i skråt som ni är. Och jag tänkte att vi ska prata lite grann om var och en av bilderna. Ja, om vi börjar med den här, de heter Gert Jonnis. Ja, vad skulle du säga om dem? Ja, det är Gert Jonnis var den första som blev uppmärksammad för sina dräkter. De tyckte att de var ganska... Flamingokvintetten ledde ju ligan vad gäller dansbandsdräkterna. Där som fick påhälsning av skattemyndigheten att nej, de där kläderna de kan ni använda privat, det kan ni inte dra. Så då tog de mig ordentligt, gjorde jättesnibbar. De här killarna gjorde samma sak, men de använde inte lika mycket färg, därför att samtliga var färgblinda. Så att, ja, där är de ju kända på det sättet. Jag älskar ju hans frisyr där. Skulle jag själv vilja ha, men jag är rödhårig, jag har inte lika tjockt hår. Det skulle du kunna ha den. Ja, den skulle jag kunna ha någonting, ja. Faktiskt. Jag ser inte. Du är nästan det pipskägget som han har. Ja, snyggt. Ja. Vi går vidare här med, jag har ett band som heter Lars Christers, ja, som kanske är bekant. Ja, vad säger vi om dem, Roland? Ja, Lars Christers är ju underbara. Vi har ju varit på museet här uppe på Hagströms museet och det är ett stabilt band, lika stabilt som Porfyr, kan man säga. Om man är från Älvdalen så är det att leva upp till kraven, så att säga. Ett stabilt band som är väldigt... Och jag älskar deras Måste ringa till Karina, den hitten de har. Tycker jag är jättebra. Jättefint. Vi går vidare här. Jag har ett band som heter Jim Fenders som har väldigt festliga kläder, tycker jag. Ja. Vad säger du? Jim Fenders. Hon här... Hon var flårtant på min skola. Och jag hade ingen aning om att hon hade dansbandskarriär förrän jag fick se den här bilden. Då förstod jag varför hon bara kom sporadiskt till skolan. För hon var ju mycket på turné. Och sådär.
De hela det här bandet var ju sponsrade av olika sån här rakprodukter, After Shave och så vidare. Det var ju hårvatten man använde på den tiden. Som man, för att håret skulle liksom vara stabilt. De gick oerhört mycket liksom kemiska produkter för att hålla det här i schack. Han har ju missbrukat väldigt mycket. Det är ungefär som du, Peter. Det, han liknar din pappa. Skulle kunna vara din pappa den. Ja, faktiskt. Vi ska gå vidare här med den näst sista. Det är en grupp som heter Arvingarna. Något mer modernt. Ja, men det behöver ju inte behöva vara positiva saker. Arvingarna är ju just bisonerade på namnet. De för arvet vidare från Flamingokvintetten. Och jag menar, de har gjort ett fantastiskt arbete och har ju liksom egentligen det bandet som införde den moderna dansbandsmusiken. Från, jag menar, man kan säga att det finns den traditionella dansbandsmusiken, vi brukar säga så här, Café Norrköpings dansbandsmusiken. Det är den som låter dum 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 dum. Maria, Maria, dum, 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 dum. Så håller jag på så där i timmar ut och in. Och sen så är det då den moderna dansmusiken som har representerats av Arvingarna bland annat. Det kan vara lite mer åt slagerhållet, lite mera svensktoppen, lite mera pop så att säga. Och Flamingokvintetten, den gamla deras då, fäder här som höll på med det, det var ju egentligen ett popband från början, så att det är ju... ett traditionellt liksom dansband, men de var liksom poppigare. Så att det är mycket förtjust i Arvingarna. Sen har vi då ett lokalt band som heter Tor Görans, som är intressant tycker vi som bor i Örnsköldsvik. Frågan är hur du recenserar dem? Ja, för det första, det är viktigt att man måste uttala Tor Görans, inte Tor Görans eller Tor Görans, utan Tor Görans. Det har jag fått lära mig, de var jättearga på min nedslagen sist jag sa det här ute på torget. Så att och är det Agneta, va? Det stämmer. Helt riktigt. Agneta. Ja, hon har ju fantastisk kropp. Nej, jag menar, hon har fantastisk klädsmak. Silver. Vi har ju också silver i årets Melodifestival. Så att, ja, en röst av guld, helt enkelt. Nej, jag tror att det är de lika barn, lika bäst. Bara innebörden. Väldigt tänkvärda ord, tycker jag. En väldigt festlig titel. Vad säger de? Det ser ut som om de har varit hos tandläkaren relativt nyligt. Ja, jag kan misstänka att den här bilden är lite korrigerad i efterhand. För att han har ju haft väldiga problem med tänderna. Det vet jag ju sedan gammalt. Det har ju varit mycket vägkrogsmat och karameller. Så att det har ju frätt upp nästan hela garnityren på honom. Det här är ju fusk. Men hon, Anita, har ju jättefina tänder. Hon är ju jättesöt. Det är helt otroligt. Publiken kommer ju mest för att se henne, om vi ska vara helt ärliga. Och musiken. Så de skulle kunna ha påsar på sig. Och så får hon stå längst fram bara. De kan vända och spela åt andra hållet. Det skulle nästan, då skulle hon komma fram ännu tydligare, tror jag. Tor Görans, det är viktigt. Se där fick vi ett par användbara tips för Tor Görans. Någonting att ta fasta på kanske. Nu ska vi säga så här till Roland och grabbarna i Rolands. Att vi tackar er jättemycket för att ni ställde upp för allehanda.se i det här fallet. Och återigen gav oss väldigt vederhäftiga svar. Tack så mycket. Tack så mycket, pojkar. Okej. Okay. Yeah, yeah, man.